varmt välkomna till vår nya kanal. Vi ska köra The Whisper Challenge blandat med Get to Know Me Better Tag. Det är en bra början med vår kanal. Så nu kör vi. Nämn någonting du inte kan leva utan. Va? Nämn något som du inte tänker på, tycker om. Nej. Kan vara utan. Leva utan. Leva utan. Mm. Det var ju typ det jag sa. Nämn något du inte kan vara utan. Rakhyvel. Du kan inte leva utan en rakhyvel. Nej. Du kan inte leva utan ett hjärta. Vad har du för stjärntecken? Vad har jag ätit? För stjärntecken? Du. Alltså du. Jag. För. Varit. För. Stjärntecken. Vad har jag för stjärntecken? Ja. Jag är jungfru. Måste du tänka så mycket? Ja, men jag tänkte säga lejon, men jag är inte alls lejon. Jag är jungfru. Mm. Vart befinner du dig om 10 år? Vem var min bästa kompis i skolan? Vill jag helst åka? Var vill jag helst åka? Var bor jag? Ni befinner. Finns jag? Pommes frites. Var är du? Är jag ifrån? Var kommer jag ifrån? Nej. Var gick jag i skolan? Var är jag? Om. Ihop. Med. Om. Ja. 10 år. Om 10 år? Ja. Var är jag om 10 år? Befinner. Jaha. Förhoppningsvis i kanske en lägenhet. Ett eget hem. Med min karl. Men börja fundera på barn då. Va? Ha ett hem med massa hundar och min kar. Vad jobb jag tycker om. Vårt företag kanske har börjat då. Crazy dog woman. Massa, hoppas att vi spelar in. Vad är din naturliga hårfärg? Va? Vad? Mitt? Eller din. Din. Litt. Vad är? Din. Mitt. Din. Din. In. Vad är min in? Mm. Ja. Vad är min inriktning på gymnasiet? Nej. Vad är min dansskola? Naturliga! Färg på håret! På torsdag! Hårfärg, hårfärg. Vad är min hårfärg? Ja, naturliga. Nu? Tillbaka i tiden. Vilka färger jag haft på håret? Nej. Början? Ja. Vad är min naturliga hårfärg? Ja! Min naturliga hårfärg är blont och sen övergiftet brunt. Vad tänker du på just nu? Vad? Vad? Vad är? Betyder? Är jag? Nej, tänker. Vad tänker jag på? Ja. Vad tänker jag på just nu? Ja. Just nu, eller när du frågade, så tänkte jag ju på vad fan du sa. Nu tänker jag på, vad är det jag tänker på egentligen? Hur länge har du och din pojkvän varit tillsammans? Hur länge har jag och min pojkvän varit tillsammans? Jag och Viktor har varit tillsammans i 2 år och 5 månader ungefär. Vilken linje går du på gymnasiet? Vilken film kollar jag på mest? Är jag och Pontus tillsammans? Vilken puss? Serie? Kiss? Alltså jag får panik! Alltså jag hör inte! Idé? Vilken linje? Ja. Vilken linje går jag i gymnasiet? Jag går handel- och administrationsprogrammet. Jag går Norrtälje teknik- och naturbruksgymnasium inriktning naturbrukshund. Vilket år är du född? Vilket år är jag född? Ja. År 1998. Stjärnornas år. Jag är född 1997. Hur låter? Hur många gånger har du varit utomlands? Hur? Vilket år fick jag mens? Hur många gånger otrogen utomlands? Mm. Hur många gånger har jag varit utomlands? Ja. 2. Och det var? Jag var i Turkiet en gång. Och i Grekland. Och i Grekland på Kreta med dig. Med mig. Och sen, men sen har jag varit i Danmark och i Finland. Jag tror jag har Tallinn-färja. Mm. Så då räknas det som att jag varit i Estland typ. Vem är din bästa vän i hela världen? Vem är min bästa vän i hela världen? Bett.
hittar något sådär. Har den här hängt ut hela videon? Ja. No. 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 Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Och jag hoppas att ni tyckte att den var jätterolig. Ni får gärna prenumerera på oss och tumma upp den här videon.